För det. Jag gav titeln En ljusare framtid. Det var alldeles utmärkt. Men jag tänkte ändå ge det lite grann twist mot kopplingen till det vi bedriver i Lund, nämligen nanovetenskap, forskning kring nanoteknik och dess tillämpningar. Jag leder som sagt en av Lunds största forskningsmiljöer som heter Nanometerkonsortiet med omkring 200 forskande involverade, inklusive doktorander. Jag ska också berätta lite grann om företagsamhet som ni kan se där nere i bottenraden. Se om jag inte hade en las som jag gjorde där. Så är det en del företag som kommit direkt ur min forskningsmiljö. Jag ser också grundare. Här är lite bilder som är lite blandade på svenska och engelska, men jag tror inte det är något större problem. Om jag råkar glida över till engelska så säg till mig så går jag tillbaka till svenska. Det är lite hänt. Så här är fyra företag som jag har varit med och startat och som jag är grundare av och fortfarande kanske vetenskaplig ledare för. Speciellt de som det talas rätt mycket om i press och så, det är Solvotek som utvecklar solceller och LO som utvecklar lysdioder. Men vi är väldigt nära kopplingar till det vi gör på universitetet. Så här var ungefär så jag tänkte lägga upp det jag tänkte säga någonting om under 35 minuter. Lite inledning om vad nano är. Väldigt, väldigt kort, men trots allt man känner att man går från metervärden till nanometervärden. Någonting om utbildningen, det är lite kul också. Helsingborg och Halmstad och Växjö och så, där har man ju väldigt bra grundutbildning. Och vill man sedan att sina riktigt duktiga studenter ska komma in på forskarkarriären och forskarbanan, så är det ju alldeles utmärkt att komma in på nanoforskningen i Lund. Säga någonting om det. Forskningen, lite kort om utvecklingen av nano från när det startade för 25 år sedan faktiskt. Och till genombrott vi har haft för drygt 10 år sedan och hur det här har lett till ett av de här största strategiska forskningsområdena som kör nu för full maskin. Någonting av företagsamheten och sedan i måndag så fick jag göra någonting som jag aldrig gjort tidigare. Jag har tittat mycket på TED på nätet, alltså det är en väldigt känd föreläsningsserie. TED står väl för Technology... Entertainment, precis, just det. Och design TED. Så jag höll ett sånt i måndag så tänkte jag kunde avsluta med det, för det var då lite lättsammare och lite sådär plojigt och så. Så det var den här metervärden, ja, just det. Och jag har en som jag kallar en logial, inte en linjal utan en logial, där man hoppar ner en faktor 10. I början här så känns det ju väldigt bekant, va? Men efterhand som det har väl en otäck fluga på centimeterskalan, en liten loppa eller lus på millimeterskalan, och det blir kanske lite mer okänt för de flesta av oss. Hårstrå är så sådär en 50-150 mikrometer, va? En cell, speciellt många mänskliga celler, är kanske typiskt på 10 mikrometerskalan. Man brukar prata om mikroelektronik, och ni kommer att säga sen att mikroelektronik är egentligen inte på mikrometerskalan längre. Den är faktiskt en tiondel av det ungefär idag, men det är väl så man tänker sig mikroelektroniken med sådana här elektroniska integrerade kretsar och så. Den här ser lite obscen ut, men det är faktiskt en nanotråd, det är sånt vi håller på med. Det är faktiskt en halvledare där, det kan man inte tro, men det är den. Och så kommer man ner på en faktor 10 ner igen och det är ner på skalan. Till exempel livets molekyler som är så där knappt 5 nanometer i diameter, DNA. Och sen slutet på den här lilla logaritmiska resan är då den ganska kända kolfotbollen. Jag vet inte hur många som känner till Fullerenen som fick Nobelpriset någon gång sen, ja, för 15 år sedan eller sånt där. Nu är priset i kemi. Och det är alltså en ansamling av 60 stycken kolatomer som spontant och väldigt perfekt arrangerar sig som precis hörnorna i en läderfotboll. Och som var tillräckligt gamla för att komma ihåg hur det var att sparka på en riktig läderboll. Så ser den ut. Ni känner igen de här sexkantiga och femkantiga ytorna som fanns på de gamla fina läderbollarna. Man brukar säga också att nanotekniken föddes egentligen med ett väldigt känt föredrag av den ännu mer kända Nobelpristagaren Richard Feynman, en djup teoretiker i kvantelektrodynamik. Men han höll ett berömt föredrag som ofta citeras och ofta läses. There is plenty of room at the bottom. Och då menar han att när man kommer ner på den här atomära nivån så finns det väldigt mycket utrymme för att göra saker och ting. Och han sa då bland annat i det här föredraget att fysikens principer, all right, the principles of physics as far as I can see do not speak against the possibility of maneuvering things atom by atom. Och det var väldigt revolutionärt. Vid den tiden hade man nästan aldrig sett en atom, va? Några hade kanske, men det var väl nätt igen. Så bland de sakerna som hände därefter på tidigt mitten på 80-talet
så utvecklade de här två herrarna på IBMs forskningslab i Schweiz något som heter svepptunnelmikroskop, STM. Och det hade den speciella egenskapen, eller tanken var den här, att om man har en metallisk spets som är tillräckligt nära en yta så kommer det finnas en möjlighet med kvantfysiken, som är den som råder på nanoskalan, att en elektron kan tunnla, heter det, kvantmekaniskt tunnla från spetsatomen till en atom på ytan. Och den här tunnlingsprocessen är extremt avståndskänslig, så man kan faktiskt se enskilda atomer. Och det här är inte Findus, det kunde man tro, men det är det faktiskt inte. Utan det här är en kiselyta, som en integrerad kretskiselyta. Och här är varje sån här liten ärta är då en kiselatom. Så och de här möjligheterna hade man aldrig haft tidigare. Och så sa ju den gode Feynman också att det skulle vara möjligt att manövrera och manipulera saker och ting på atomärnivå. En annan kändis från IBM, en IBM i Kalifornien. Därför är det sen jag gjorde post en gång i tiden, så jag känner honom redan på den tiden. Han visade att man kunde knuffa runt eller dra runt atomer på en väldigt plan, fin yta. Va? Och han fick förmodligen löneförhöjning när han kunde skriva sitt företagslogo med enskilda atomer. Väldigt trevlig kille förresten. Mm. Lund har ett civilingenjörsprogram, ett av sina många civilingenjörsprogram som faktiskt jag är ansvarig för. Jag tog initiativet för 12 år sedan och för exakt 10 år sedan så startade vi ett civilingenjörsprogram som heter teknisk nanovetenskap. Som är lite grann som lite teknisk fysik, lite elektronikprogrammen, men också väldigt mycket materialvetenskap, väldigt mycket biologi och medicin. Så vi har haft det här fula knepet att vi försöker locka duktiga studenter och säga att du som inte kan bestämma dig för om du älskar mest kvantfysik eller medicinsk teknik, kom till oss och bestäm dig 3 år senare. Det är typ gemen trick, men vi får väldigt duktiga studenter på det knepet. Va? Ja, som sagt, Lunds universitet känner ni alla till. Det är en massa anställda, massa studenter. Så. Mm. Och då är en del finns här i Helsingborg. Här är programmet, vet inte det jag skulle visa. Här är civilingenjörsprogrammet som är då på 3 år med väldigt bred utbildning, allt från matematik, fysik, kemi, biologi, material, medicin och så. Och därefter så går man in i en forskningsmiljö och det vill jag sälja in lite grann. Det här, på den här nivån, de programmen som är alltså nanobiomedicin, material, elektronik, fotonik och fysik, där tar vi även in folk med en bachelor eller en fin kandbakgrund. Till exempel från Helsingborg eller andra trevliga universitet och högskolor. Det här programmet har varit, kan man nog säga, vi hade faktiskt i lördag så hade vi en stor fest i Lund. Då alla alumni, som det heter för utrikiska, som hade gått programmet tidigare, väldigt många sådana var på plats. Och då gjordes lite statistik också, att av de som har gått ut det här programmet så är det över 50% som fortsätter att doktorera någonstans i världen. Ofta långt ut i världen, så det är ganska speciell sorts studenter. Det är inte de vanligaste, men det är väldigt kul program. Ny teknik hade också för något år sedan de svåraste utbildningarna komma in på det, så vi får in väldigt duktiga, får lite grann på det här knepet, du som vill bestämma det 3 år senare. Och så tydligen får alla få jobb också, nu kanske vi inte, man kan kalla det jobb att man doktorerar någonstans, men ja. Kvalificerat jobb i fall, man kan få betalt som doktorand också. Så någonting om forskningen innan vi kommer in på företagsamheten och lite nya saker som har hänt. Ja. Nano startade i Lund 88. Då var det så här att redan 86 blev jag professor på Chalmers. Jag var då så ung så jag hade nästan hade kortbyxor fortfarande, kan man säga. Men så tyckte inte Håkan Westling, som var rektor i Lund, att det var så kul, så han ville få tillbaka mig. Och då gjorde han gemensam sak med Skånska banken, som väl inte finns längre. Det berodde inte på mig att de inte finns längre, men då fick jag en fin check som på den tiden var väldigt mycket pengar. Och bestämde mig då för att växla fält. Jag hade gjort helt ganska annorlunda saker tidigare. Det ska bli norra Europas första, eller nästan ett av Europas största nanoforskningscenter. Och jag använde de pengarna till att bygga ett nanometerlab. Och jag samlade folk omkring mig, och redan 88 kan man säga där, mars 88, sökte något som heter nanometerstrukturer, framställning, karaktärisering och tillämpningar. Det är ett nanometerkonsortiet, tillblivelse. Och vi fick en massa pengar från 1990. Så sedan 1990 har vi varit ett tungt center som egentligen bara haft en expanderande värld sedan det stycket. Gör det lättare att vara ledare faktiskt. Ja. Nu gör jag ett gigantiskt hopp. 15 år senare, från 90 till 2005, ja, just det. Då hade Svenska vetenskapsrådet en internationella stora kommitté som skulle välja ut. Och var är det egentligen vetenskapen är bäst i Sverige?
Och av 260 som tävlade blev det 27, och till slut så blev det 10 stycken. Och en av de 10, det var den som jag ledde, och du hade jobbat fram ett nytt vetenskapligt fält som var de här nanotrådarna. Kom vi tillbaka till nanotrådarna. Och det var då för all vetenskap i Sverige, va? Och det här var det enda som hade att göra med fysik och kemi och material och elektronik och sånt, va? Så det var väldigt bra. Och det var speciellt bra därför att jag tror det var 2 veckor efter det här annonserades med buller och bång, va? Så hade jag fått audiens hos Erna Möller som var verkställande direktör på Wallenbergstiftelsen i Stockholm. En sån där som alla känner sig väldigt små när man står framför. Och det var väldigt bra att ha det här kvittot i handen. Så det året fick jag allting jag pekade på, och kanske året efter också. Och då byggde vi bland annat vårt nya nanometerlab. Jag tror det var den som kommer om en liten stund. Och ytterligare ett hopp, det här var som sagt 2005, och 5 år senare igen så fick vi som sagt ett av de här riktigt stora strategiska forskningsprogrammen som vi nu har kört i 3 år ungefär. Där vi har som en grundplåt för verksamheten 30 miljoner från Vetenskapsrådet, vilket är väldigt, väldigt skönt, va? Och i princip så är detta väl möjligen oändlighetsperspektiv. Nu ska jag inte belasta er med massa vetenskapliga tekniska detaljer, men möjligtvis kan det vara kul att veta att grunden för nästan allting vi gör är materialvetenskap. Att kunna kontrollera, förstå och kontrollera material. Och det använder vi både för fysik och för elektronik och för energitillämpningar och för life science. Och mycket, vi tittar också på säkerhetsaspekter. Ja, det kunde jag ha pratat länge om den här. Men på elektroniksidan möjligtvis. Vi har gjort rätt mycket på låg effekt, alltså low power elektronik, för att kunna skicka signaler på IC-chip i framtiden med fotoner istället för elektriska signaler. För det blir snart begränsande bara fördröjningar och förluster med elektriska förbindelser mellan chip till exempel. Och jobbar också med displayteknologier, att kunna använda vår nanoteknik för att göra bättre. Vi kan ju liksom inte få nog av sådana här skärmar och så, va? Så det jobbar vi en del med också. Och på energisidan naturligtvis fotovoltaik, som alltså står för solceller, solid state lighting som man ska läsa ut som lysdioder, och något som heter termoelektricitet. Okej, så det var vi det här trådarna vi håller på, nanotrådarna vi håller på med. Här är en liten försök till film hur vi tillverkar de här, hur de blir till. Och då, i de flesta fall så utgår vi från små katalytiskt aktiva små guldpartiklar. Och de här, man blir lite sjösjuk när man ser det här, men så är det i alla fall. Så kommer de in då i en ugn, och så kan man då tillföra reaktiva kemikalier. Och om man då har tillfört rätt blandning, det blir varmt, blir det, som man säger. Och så plötsligt så händer det någonting, att de här börjar nukleera en helt ny typ av halvledarkristall, och det är de här nanotrådarna. Nanowires på utrikiska. Våra nanoteknologer brukar kalla dem nanopinnar. Nanopinnar, ganska bra beskrivning, för det är liksom vad det är. Och de här kan man då dessutom bygga upp med komplexa materialkombinationer och så för att få funktionalitet. Så det här är egentligen det vi gör. Vad gör ni egentligen? Jo, vi gör sånt här. Nanotrådar. Så här är en sån här nanopinne med atomärt upplöst. Man kan se precis att varje atom vet var den ska sätta sig och så, va? Grunden till att vi gör det här är faktiskt ytterligare. Vi började som sagt kring 2099. Jag var 95-96 gästprofessor i Tokyo. Och då umgicks jag mycket med den här som är min hero, Hiruma, som var den första som gjorde nanotrådar. Han var en av forskningsledarna på Hitachi Center Research Lab i Tokyo. Och då bestämde jag att när jag kommer hem ska jag göra sånt jag också, fast bättre. Så har vi gjort det. Bland de sakerna vi har gjort är, vi har gjort julgranar, som till exempel Dagens Nyheter tyckte var lite kul, det är nanoträd. Det är väl kanske världens minsta träd, och det är då en granar som är ungefär, inte 2 meter, 2 mikrometer långa typiskt, va? Och som är små grenar som då pekar i speciella riktningar. Så det är kul objekt att studera av alla möjliga anledningar. Men det gick ändå att få in i ganska känd tidskrift som heter Nature Materials. Det kommer lite grann till företagsamheten och kopplingen mellan forskningen och företagsamheten. We're doing fine med tiden. Här är då en bild där man nästan kan se Helsingborg här uppe någonstans. Det här är då utsikt från ungefär där Ericsson och Sony, det är väl detta är förmodligen Ericsson-byggnaden, och här någonstans är väl Sonys svarta byggnader. Här är motorvägen som går mot Kalmar till, och här är då Ideon, forskningsbyn Ideon, och lite domkyrkor och Turning Torso. Själv bor jag här nere någonstans vid Turning Torso i de trakterna. Här uppe i Ideon-forskningsbyn har vi som sagt 3 företag som etablerats som egentligen bara sysslar med kommersialisering av nanotrådstekniken. QNano, Solvatex och Glow. Jag ska säga någonting om dem. Här var det här som jag fick av
Wallenbergstiftelsen och vetenskapsrådet efter den här topp 10 och så. Och det är det som heter Lund Nanolab, vilket är fortfarande, ska jag säga, ett av de absolut vassaste labben i världen på, för att göra det vi håller på med. Ett våningsplan som sysslar med extremt ren miljö, vibrationsfri miljö, total klimatkontroll med gällande temperatur och fuktighet och allt sådant som är viktigt för att få reproducerbarhet i det vi gör. Och ett våningsplan som mest är att tillverka material och kanske också karaktärisera material. Så där ser det ut från Professorsgatan, om ni här kan man gå eller cykla förbi, det är många som gör. Så kan man titta in i fönstret och faktiskt se vad som händer här inne. Vi har valt att göra oss ganska tillgängliga för folket som går utanför. Man kan titta in och vad gör de med sina rymddräkter? Eller, ja. Och så har vi väldigt mycket så här, det här är ett exempel på ett system där man med fokuserade elektronstrålar ritar mönster med skalan 10 nanometers noggrannhetsskalan. Här är en av våra många utrustningar för att tillverka halvledarmaterial, speciellt nanotrådar. Och det är en miljö som delas mellan akademiska, det är väl ungefär 60% akademiska användare och 40% industrianvändare är en del av de industrierna som jobbar där. Många av dem är spin-outs från miljön. Jag nämnde QAnon och Obducat, faktiskt teknologin kommer från oss också. Som ni vet, det har varit mycket skriverier i Sydsvenskan, inte minst om Obducat. Som är nanoteknikföretag som tillverkar apparatur för mönstring på nanoskalan med någonting som liknar Gutenbergs tryckteknik med då nanoimprint, heter det, litografi, men litografi på nanoskalan. QMAT som jag nämnde, GLOW som jag lyste ordet, så har vi, de här kommer faktiskt inte riktigt från oss. TSMC är faktiskt världens största halvledarföretag. De är större än Intel på att tillverka halvledarchip, IC-chip. Och de är från Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, betyder det. Vi har inte skapat dem, men de har valt att komma till oss. Så de har 3 anställda som jobbar direkt i vårt labb. Och Fujitsu har också haft en del, eller har en del verksamhet hos oss. Som sagt, de här 3 företagen. QAnon är ett företag som startades 2005, var det igång. Och sedan ett antal år senare så spann man ut, som det heter på svenska och engelska, dels Solvotex och dels GLOW. Säg lite grann om dem. För soltekniken. Det finns fotovoltaik, solar cells, det finns 3 huvudtekniker. Tunnfilmsteknik, som är de som inte är så effektiva, ner på knappt 10% eller där någonstans. Kristallin kisel, som är uppåt 15-18%, kanske 20% i demonstration i varje fall. Och som heter multi-junction cell, som har demonstrerats upp till, jag tror det är idag, 44% effektivitet, vilket är ganska fantastiskt. Alltså. Varannan foton som träffar den här ger en sparbar elektricitet. Och de här har än så länge bara varit möjliga att använda vid extrema sammanhang, till exempel på satellitvingarna, säkert sett de här som finns uppe i rymden, eller de på snurrande satelliterna. Och de görs primärt med den här sortens solceller, därför att det blir väldigt mycket elektricitet per kvadratmeter. Däremot är det väldigt dyrt, som sagt, men det spelar ingen större roll uppe i rymden och kanske inte heller i många militära sammanhang. Så vi jobbar åt det hållet, men vi försöker komma dit med hjälp av nanoteknik. Jag ska inte belasta er med för mycket med detaljerna, det hoppar vi över. Jag har bara fått lite grann känsla på hur mycket energi det finns. Här har vi då tillgången på uran, naturgas, olja, kol och så vidare. På jorden överhuvudtaget. Va? Detta är vad som vi har att kunna nyttja i framtiden. Här är ungefär så mycket som vi konsumerar per år. Och då ser man ju här att man kan ju säkert hålla på och gnaga på det här kanske 50 år eller kanske 100, va? Men det är knappast längre. Däremot ser man att varje år kommer det in så här mycket energi till jorden från solen. Det vill säga det är totalt dominerande. Och vi konsumerar ungefär 17 terawattår per år. Och det är naturligtvis en hunger som ökar från år till år. Va? Så. Men samtidigt så har det hänt väldigt mycket på utvecklingen av solenergi. Och priserna på solenergi har också varit sådana att idag hörde jag att till och med i södra Tyskland så idag lönar det sig att lägga sitt hustak med solpaneler även utan subventioner från staten. Så var det ju inte alls för 5 år sedan. Va? Då kunde man, då var det helt orealistiskt utan att egentligen staten betalade kalaset. Så det är ingen tvekan om att det här kommer väldigt snabbt. Den andra industriområdet som jag ska säga någonting om, som har att göra med GLOW, det har att göra med belysning. Här är det olika belysningstekniker och effektiviteter, från väldigt lite effektivitet till väldigt mycket effektivitet. Va? Där är lumens per watt, det kanske är så, men här är det power conversion, vilket är lättare att ta till sig, 100% där.
Och då har vi att vi har ju hållit på mycket genom århundradena från 1850 framåt med olika former av eld och gas och så va. Kerosen finns väl fortfarande i vissa delar av världen. Sedan kom glödlamporna, så kallad carbon filament koltrådar från början. Och så blev det wolframtrådar, vilket är de exporterade svenska. Nu vet ni att wolfram på alla andra språk heter tungsten. Det är lite kul. Tungsten, ja ja. Kanske inte alla visste. Och de här har då en begränsning som jag ska säga visa på slutet på kanske en upp i 4% teoretiskt, men det kan liksom inte komma längre va? En glödlampa. Men då lysdioderna som har hänt väldigt mycket redan idag, men upp i 50% och kommer kunna gå säkerligen upp på 70-75% effektivitet också. Så nästan all elektricitet som tillförs lysdiodslamporna kan bli ljus. Och som sagt, ungefär 20% av all elektricitet världen över konsumeras för belysning. Här är väl inte riktigt hur man gjort det här, för det kan inte vara mörkt överallt samtidigt. Man har nu lappat ihop det här på något vis. Det ser lite konstigt ut faktiskt. Så här ser man det väldigt mycket ljus på natten i USA och Europa och Japan och östra Kina. Ja, det här är teknisk mumbo jumbo, kan vi kanske hoppa över. Men det händer framöver så ökar marknaden väldigt mycket. Och just nu så är den absolut dominerande applikationsområdet för lysdioderna är ju just sådana här maskiner, alltså våra datorskärmar och tv-skärmar, de här LED som det står på, jag ska inte göra reklam för några affärer, men de säljer sådana. Och liksom iPads och iPhones och allt vad de heter, det blir lite reklam. Och det är egentligen först kanske om 5 år som det riktigt blir en stor marknad för allmän belysning. Man har egentligen hoppats att det skulle kunna vara färdigt till 2014-2015, men det ser ut att dröja lite ytterligare. Det är rätt svårt att ändra riktningen på stora sådana här oljetanker och så. Men det kommer ju hända, det är inget tvekan om. Och det tredje stora området är naturligtvis belysning i bilar. Alla sådana här högprofilbilar som Mercedes och Audi och sånt, de har ju naturligtvis lysdioder som egentligen all belysning, för att det ser tufft ut. Ja, dessutom så är det ju bra, för det är ju effektivt användning av elektriciteten. Så det finns många tillämpningar, som sagt, fina bilar, väldigt mycket i allmän belysning i offentlig miljö, i butiker till exempel. Vad han ska föreställa, det vet jag inte riktigt. Han ser inte ut att ha mycket lysdioder, men har han kanske. Han har nog i fickan, tror jag. Man talar också mycket om att få bättre kvalitet på belysning. Det finns i Lund, har vi någonting som heter Lunds ljusforskningsinitiativ. Där det inte bara är sådana som jag, fysiker och så, utan även medicinare och psykologer och arkitekter och så va. Som säger att vi ska se till att använda lysdioder för att få mycket mer välfungerande ljus i till exempel skolmiljön. Så att man kan med belysningen styra när det ska vara kanske neutral belysning och när det ska vara så man blir väldigt energisk. Kolla här. Eller när man ska få belysning som gör att barnen och kanske de stora också jobbar väldigt fokuserat och när det blir lugnt och trivsamt och sådär. Och det kan man göra genom att ändra färgtemperaturen, och vi jobbar rätt mycket på den riktningen också med vår lysdiodsforskning. Glow, som sagt, tillverkar lysdiod av nanotrådar. Ja, det har just nu så har Glow sin stora verksamhet inte i Lund längre utan i Silicon Valley, i Sunnyvale. Har dragit in, det var i Rapidus, jag vet inte, läser man Rapidus i Helsingborg? Ja, det gör man nog, för det är väl Öresund. Det måste det vara. Jo, det är Öresund, Rapidus Öresund. Där stod det för en vecka sedan om att Glow har dragit in ett par hundra miljoner till. Och så, det har de kanske, de nog. Och här är investerarna, och det är många norrmän har väldigt mycket pengar. Och så finns det en del europeiska, tyska, engelska, och så finns det kaliforniska. Men de här är jag lite stolt över, vi har fått in som en av de största ägarna, Wallenbergarna. Foundation Asset Management, FAM, som är en av Wallenbergs två investeringsarmar. Ja. Just nu så handlar det om handhelds och tv-skärmarna, och i framtiden så kommer det bli en jättevåg när väl belysningen drar igenom. Men egentligen all allmän belysning kommer att garanterat bli lysdjur. Det är liksom inte frågan egentligen om, utan bara hur många år till det ska ta. Vi har ett ganska stort EU-projekt som jag har fått ansvaret för, som heter Nanowires for Light, Nanowires for Solid State Lighting. Det betyder alltså belysning baserad på solid state, på halvledaren. Det är egentligen bara det betyder. Nanowires for Light, och det är med ledande europeiska laboratorier, och där Glow är den industriella partnern. Och det vi ska göra är att utveckla direkt elektriskt drivna lysdioder
som producerar blått ljus, grönt ljus, gult ljus och rött ljus. Och de här tillsammans kan man då få lika hög färgkvalitet, alltså color rendering index som det kallas, som solen, solljuset. Och man kan dessutom direkt elektriskt styra färgtemperaturen, beroende på om man känner sig energisk eller romantisk, som vi brukar säga. Eller kanske började det, nej, just det. Så det har varit rätt mycket skriverier om Glow, om nanoteknikbolaget för priset för årets uppstickare för sin lysande atomslöjd. Det var väl också en ganska kul rubrik. Och LUM, som är då, där har de sagt att från LU Innovation, att Glow är sedan skådat framgångsprojekt, säger si och så, jurist och projektledare. Ja, så är det. Det nämndes, tror jag, i annonseringen att vi i december fick rätt mycket skriverier runt om i världen. Vad så är jag klar med tiden? Ja, jag behöver lite grann. Jag hade för 3-4 år sedan en konstig idé som jag kallade Aerotaxi, eller gett namnet Aerotaxi, som är ett helt nytt sätt att göra halvledarmaterial. Ja, de här halvledarnanotrådarna, de växer i speciella kristallriktningar, och det har vi alltid förstått. De gör det på en enkristallin bricka, jag tror jag sa det inledningsvis. Och om man ändrar kristallorienteringen på den här halvledarbrickan så växer de i alternativa riktningar. Och då har alla trott att det är så det fungerar. Men då ställde jag frågan för snart 4 år sedan. Om jag nu kunde ha en liten pincett med en sån där liten guldpartikel. En sån där, den där guldpartikeln som inducerar växt. Ni såg i filmen innan, va? Om jag kunde stoppa in den här pincetten i en ugn. Så sa jag slår vad om att det kommer växa nanotråden då, även då. Och det kommer växa nanotråd i bestämd kristallriktning, sån här bestämd kristallriktning. Och det skulle egentligen kunna växa mycket snabbare. Den här pincetten klarade jag inte riktigt av, the nanotweezer. Men vi kunde istället göra så att vi lät de här partiklarna långsamt sväva genom en ugn. Och när vi gjorde det så nästan första försöket så fick vi perfekta sådana här nanopinnar. Utan att ens ha någon wafer, vilket gör att det blir väldigt mycket billigare. Och det blir en produktionsteknik som kan vara kontinuerlig och bara, som vi säger, göra spannvis av sådana här komponenter. Och där fick vi, små spannar, fingerborgar kanske. Och där fick vi in i kanske den svåraste tidskriften att få in saker och ting, nämligen Nature. Som är väldigt kul att finna Nature. Inte minst om man är min doktorand Magnus Herolin som är första namnet här. Continuous gas phase synthesis of nanowires with tunable properties. Så det gav väldigt mycket resonans. Ja, det här är en massa vetenskap. Humbo-jumbo som det heter. Men ska vi säga, jag tror det kommer lite. Ja, principen har ni redan. Någonstans ska de här börja röra sig. Likväl rör de sig. Ja, det gör de. Så här kommer de här guldpartiklarna, storleksselekterade, in i en ugn. Som öppnar sig och så kommer de här reaktanterna och så in i den här ugnen så växer de här trådarna till. Och det är faktiskt så att det jag trodde nog att det skulle bli åtminstone faktor 10 snabbare än konventionell teknik. Men det är faktiskt upp till en faktor mellan 100 och 1000 snabbare. Så det är en enorm produktionskapacitet för den här tekniken. Vi jobbar vidare med detta och har nu fått väldigt, väldigt mycket bättre kontroll på egenskaperna och strukturerna hos de här trådarna. Så det ser himla kul ut. Så Solvotex driver nu en väldigt stor utvecklingsprojekt och, tillsammans med oss på att göra detta. Ja, vi håller också på Kemicentrum på att titta på hur det här går till inuti ett elektronmikroskop. Det som heter TEM, transmissionselektronmikroskop, där vi nu har byggt en liten provcell där vi kan värma, där symboliserar värma, och där vi kan följa med elektronstrålen i realtid. Nu har jag inte med mig någon video, men där finns i princip en video. Vi kan följa precis hur de här sakerna växer till sig. Det är väldigt, väldigt kul forskning. Jag sökte och fick ett väldigt stort anslag från Wallenbergstiftelsen för något som heter Aerotaxi, A Revolutionary New Way to Grow Semiconductor Nanowires. Som faktiskt extremt med 10 miljoner kronor om året. Så det är bara egentligen för navelskåderi. Hur går det här till egentligen? Så det är ganska kul. All right. Just det. För 2 veckor sedan, vet jag, den 13-14 april. Det var inte så länge sedan, just det. Så i Wall Street Journal. Jag läser inte den normalt, men det var någon som sa att då säger man att veckans ord, Aerotaxi. Och då säger man, with Aerotaxi, nanowires are continuously formed, bla bla bla. Så här har vi själva ordförklaringen. Aerotaxi comes from Greek roots meaning air and arrangement order. In aerotaxi, particles organize themselves in a stream of flowing gas. Aerotaxi is contrasted with epitaxi where crystals are formed on a crystalline substrate which determines the orientation of the growth. Men vi kunde komma på Wall Street Journal. Så nu, ordet för veckan. Och då ska jag avsluta, det är 14 minuter, klarar vi det? 5. Vi tar den extra snabbt. Blablabla.
Så här är den här TED-föreläsningen, och eftersom den börjar med för att jag skulle bli ihågkommen så bestämde jag för att sjunga på TED-föreläsningen. Inte så bra som ni, men ändå. Som sagt, det är ett format för föreläsning som är ganska speciellt. Och jag kallar den här Let There Be Light, en nanoscience. Och här är då en film från NASA. Och jag pratar där om vad vi kan göra med lysdioder och med solceller. Men också vad man kan göra inom på det här temat. Here comes the sun, do-di-do-di. Here comes the sun. And I think little darling, it's been a long, cold, lonely winter. Little darling, it feels like years since it's been here. Are you clear? Okay, yeah. So det jag talar om här, det var som sagt... Nej. Det var bara ett knep, för det är ingen annan som har gjort det. Och där berättar jag lite grann hur vi har lite religiösa relationer till sol och vår och så, va? Sol och vårare. Här är vad som händer på Valborgs mäss och 1 maj i Lund. Och sedan berättade jag om att det kommer väldigt mycket fotoner på jorden. 10 på 15 fotoner per kvadrat... Det är 15 nollor här. Per kvadrat... Och det är millimeter och sekund. Åtminstone den som riktas mot solen. Och så berättade jag om att solen är varm. Det finns spektral... Det går snabbt här. Spektralfördelning här i våglängd här nere. Och den ger oss mycket synligt ljus. Ja. Det är inte så konstigt. Vi har haft miljoner år på oss att anpassa våra ögon till att gilla det här ljuset. Så, ja. Ljus är egentligen små kvantmekaniska objekt. Små kvant av elektromagnetisk strålning. Fotoner kallas de. Små vågpaket. Kan till exempel röda och gröna och blå. De röda har lite längre våglängd än de gröna och de blå. Det är det vi ser här också. Va? Och de har en karaktäristisk våglängd och färg, och de har karaktäristisk energi, som man kan skriva så här. Det går väldigt kvickt nu. Och då kan man till exempel göra matematiken enkel genom att fråga sig 620 nanometer, det klarar man så där. Och det blir 2,0 elektronvolt, och det blev precis här på den orangea. Det var ju. Och det jag beskriver här är att det finns två viktiga tillämpningar. Dels att kunna göra extremt effektiva och kalla ljuskällor, och att göra solceller. Alternativ 1 för ljuskällorna är då att vi kunde göra en liten sol i vårt vardagsrum. Vi kan göra en glödlampa som egentligen har precis samma princip som solen. Den är väldigt varm, men den kommer ju inte upp i några 6000 Kelvin utan här någonstans. Va? Och då ser man att det är bara ungefär 4% som är det synliga området. 96% är där vi inte kan se det. Det blir bara värme, det har ni ju känt också på en glödlampa. Det är inte särskilt bra, de som sysslar med energi. Ja, och så lite grann om den lite förenklade fysiken bakom detta. När man värmer upp en glödlampa så lyser det därför att alla atomer, molekyler och annat blir av värmen exciteras. Och efter den här extrahunden så kan de trilla ner igen i energimässigt från den energin och till den och skicka ut en foton. Så går det till. Och då frågar man sig om man kan göra en ljuskälla som inte bygger på att den är het. Då kan vi göra lysdioder, vi hoppar över texten. Och då är principen den här ställen att med smart design på en lysdiod så kan man knuffa in en elektron från vänster och ett hål från höger, och då skapar man precis samma konfiguration som där, va? Och det vill säga då skickar en foton ut. Det är ganska enkelt. Enkel fysik. Två nivåer, enkel fysik. Och det här gör man då med halvledare som består av två band. Ett som leder elektroner och ett som leder med hål kallas det. Och det kallas för en diod, en p-övergång. Och så ser ut elektronerna är på ena sidan av komponenterna och hålen på den andra. Och så kopplar man på ett batteri. Det ser ut som ett gammaldags 4,5-voltsbatteri, inte sant? Och då knuffar man in elektronerna från ena sidan och hålen från den andra. Och där ser de varandra. Och tycke uppstår och utkommer fotoner. Så går det till. Och de här halvledarna kan vi då styra med nanoteknik så att de blir olika färger på ljuset som kommer ut. Jag tror vi klarar det på 4-5 minuter. Och det här håller vi på med i Lund. Vi har något som heter Solid Lighting Research Center som jag nämnde inledningsvis. Där vi utvecklar, det ser ut som schackpjäser, bönder ungefär, va? Men det är faktiskt små lysdiod. Var och en sån är en liten lysdiod. Och de kopplas då samman till array som det kallas på utrikeska. Så det är kanske 100 000 sådana här nanolysdioder som ger en makroskopisk lysdiod. Så vi vid det här forskningscentret tillsammans med Glow har utvecklat blåa och gröna, extremt effektiva. Håller nu på med de gula, orange och de röda. Och det betyder att våra traditionella punktformiga ljuskällor i en allt för lång framtid sannolikt kommer att ersättas av det som kallas bulbless free
Bubbly, alltså free form luminaires, just det. Så ljusemitterande ytor för offentliga utrymmen och där hemma och så. Till exempel kan man tänka sig designade tapeter eller väggpaneler som ger ljus. Va? Väldigt trevligt. Och sen hade man med solen, here comes the sun, again, här var det ingen musik. Vi kan göra bra saker, var mycket fotoner som kom där. Vi är klara här. Här var det en bild på, ja det är ganska intressant, det här är en bild som säger hur stor del av Sahara skulle man behöva täcka med solpaneler med den teknik vi har idag för att täcka hela jordens behov av elektricitet. Och så här mycket för hela världen, så mycket för Europa, så mycket för Tyskland, för de som gjorde det. Ja, hur gör moder natur? Moder natur exciterar klorofyll och det här leder till separation av laddningsbärare och så blir det cellulosa. Och vi gör motsvarande i solpaneler. Vi belyser dem så där och så kommer det laddningsbärare som dras åt olika håll. Och så blir det elektricitet till exempel för att låta en lampa lysa eller för att ladda upp ett batteri. Och då var det nästa pan, nothing new under the sun. Just det. Och här har vi då publicerade för alldeles nyligen, 1 mars, i Science världsrekord på sådana här solceller. Så, ja. Och då är jag på avslutningen. Jag visade hur halvledarteknik och materialvetenskap för nanotråder dels ger oss effektiva och kallt ljus med de här nanotrådslysdioderna och dels hur vi kan göra extremt effektiva och billiga faktiskt solceller. De här använder för 10% så mycket material som de traditionella solcellerna. Och därmed var det slut och sen kan ni få den innan vidare. Ni till exempel. Kan ni inte ta den här nu?